en bild på den här kuppen. Där. Det kommer Baloo, den stora killen också. Här har vi lilla Blaze här bakom. Och där sitter Bell. Det kommer Buzz och går. Lite närsynt ut så här. Det börjar när får någon fokus på sina ögon. Ja, sträcker på dig in gör du. Oj, så trött. Det är den på gea. Sen är jag somna om. Och Buzz och Baloo ligger och vilar redan lite. Hej grabbar, vad sysslar ni med då? Knaben är lite på varandra, ni två. Hon Blaze tror jag är lite hungrig och hon är lite upprörd. Var är mamma, säg? Jag tycker det är dags för mera mat. Är du bita, syrran? Vad är det du gör? Duktiga ni har blivit på några dagar nu när ni börjar se lite. Ja, hej Blaze. Kan du skälla lite? Mm,